Então, andando alguém, um determinante, escreve acceder, bicho digital, ou tenham lecem, som eno bora coligoro ben, zura vart velias vili, som boren svensk georgisk poet, ou konstner, et god ben, oblød i tisdags. Det mycket lecem, derfor vi har velat att vi pratar om honom och läser hans dikter. Så välkommen Christian och välkommen Adolfo. Tack. Christian, du hade nära samarbete med Jurab. Du var redaktör och uppföljare sen ni deltog i olika program tillsammans, även i Uppsala, Stockholm, Malmö och andra delar, kanske i Oslo en gång vi var tillsammans. Vill Det du? här stämmer. Jag har ju jobbat med Sorab i ganska många år, i över 10 år. Och under merparten då, medan han bodde i Sverige, men också de senaste åren när jag besökte honom i Georgien istället. Och han fick ju möjlighet att flytta tillbaka dit och under en kort tid uppleva lyckan där. Bland annat genom att hans diktsamling som vi gav ut under namnet Poesins diktatur äntligen fick ges ut i Georgien efter att den hade censurerats för ett tiotal år sedan. Och den vann även Saba-priset, ett stort litteraturpris i Georgien. Och dessutom hade han ju gift om sig, fått barn ganska nyligen. Eller varför du har velat att publicera hans dikter på svenska? Det började egentligen med att vi bara lärde känna varandra och träffades under några uppläsningar. Och genom det så inser jag svårigheten att få översättningar direkt från georgiska till svenska. Ofta gick de via ryskan under de gångna decennierna. Och det blev liksom en utmaning att hitta en bra översättare så att man kunde få Sorabs dikter på svenska. Och det gjorde jag då tillsammans med Manana Kubaitse. Och egentligen var det ju från det som sen hela den georgiska utgivningen på Smokadol förlag har fortsatt. Genom vänskapen med Surab och de människorna jag träffade genom honom i Georgien. Jag har också allmän bild av litteraturscen och samhällsutveckling, inte bara i Sverige. Jurab var en högkvalitativ konstnär och poet och kulturprofil. Men samtidigt han hade inte bra tid eller inte lätt att köra liv eller driva författarskap och konstnärligt liv. Som du hade nära samarbete, kanske du har också liknande upplevelser eller svårigheter. Jag vet inte hur du vill gärna reflektera om det. Jo, det är klart. Alltså, om man är en poet som Zorab Rotvelyashvili som skriver på ett ändå litet språk också, som georgiska är, och är censurerad på det språket, så är det svårt att finna sätt att publicera. Så Zorabs väg var ju genom att han var en väldigt karismatisk uppläsare som de som har sett Sorab läsa sina dikter har ju också varit med om den speciella stil och det starka uttryck han lägger i uppläsningen av dikt. Och där det ofta går över till performance.
vilket vi bland annat gjort tillsammans, han och jag i Uppsala, med ett klipp som jag la upp häromdagen nu till minne av den tid och det roliga vi har gjort tillsammans. Jag kommer inte ihåg, vet inte om du kommer ihåg det, vi bland annat rullade in Surabi en persisk matta på stadsbiblioteket i Uppsala. Det var i december 2019. Ja. Yeah. Det var, tror jag, inte bara en poet, det var en absolut annorlunda och ett stark skådespelare. Men jag har märkt att så, inte så många, eller nästan ingen teater har försökt att använda hans kunskap och erfarenheter på scen. Det var inte bara, språk var inget problem. Han kunde bli en del av komediscen eller någonting. Så det var, han hade många dimensioner, uttryck, kompetens. Det var dramaten eller radio eller TV. Så alla möjliga plattformar kunde använda honom någon del. Men vi har försökt, eller han har försökt, men dörrar var inte öppnat. Samtidigt vi pratar om så mycket om kista, men hur funkar det? Varför? Vad betyder det? Så när en konstnär som Zora kunde inte driva liv, delvis heller. Du kanske du har bättre koll än jag som du hade annan typ av nära samarbete med honom som förläggare med en och redaktor. Nej, jag vet inte. Alltså, han hade ju en hel del väldigt bra samarbeten. Bland annat med några teatrar och så här. Både i Stockholm och i Berlin. Men det är ju klart att det är ju liksom inget helhetsgrepp på tillvaron för att kunna överleva som poet. Och det finns ju givetvis ett stort hinder att komma in i kulturlivet, åtminstone i Sverige, när man använder sig av ett språk som inte är gångbart. Och även om han liksom under åren borde ha kunnat framföra saker på svenska men också börjat excellera mer i engelska, så finns det stora hinder för att klara sig. Ja. Och det är väl oavsett om man kommer hit som fristadsförfattare eller inte. Men, han var en fristadsgäst i Stockholm kommun, en största kommun i Sverige, största stad. Det finns många projekt och många institutioner, plattform, kultur, stadshus, kulturhuset i Stockholm, många andra. Och det var han var gäst där. Men han fick under året nästan någon gång noll uppdrag eller någonting att göra. Så han hade delvis arbete med Geteta Guillotine. Det var också en arbetsförmedling, en integrationsprojekt eller en nystartjobbprojekt, 6 månader. Det är ingen fast lösning eller ingen hållbarhet. Sen vi försökte att använda hans kunskap i Uppsala. Och delvis också vi hade möjlighet att betala, och delvis var också volontär som vi en kollega, solidaritet. Det var realitet. Men sen också Berlin, det var också några uppdrag, bara någon gång bara de tog bara resekostnader, boende och alla praktiska kostnader, någon gång inte någon arbete. Det var en realitet, det blev inte. Och sådana diskussioner inte än öppnat. De bara pratar och det, jag har märkt att det sista system, det var en typ av koncept. Folk och mina vänner eller kollegor som använder en möjlighet att göra ett egna projekt och driva. Men direkt som målgruppen, det sista gästerna, eller konstnärer eller stipendiater, de kan inte fortsätta längre. Nej, det, i de flesta fall så stämmer ju det.
Och nu hade ju Surab hade ju turen att kunna återvända till Yagin en dag eftersom hans dilemman där var överståndna. Men att få vara borta från den scenen i 10 år ställer ju också nya problem i dagen. Även om han hade bättre möjligheter där att ägna sig mer åt skrivandet. Ja. Och samma bok är översatt till tyska och engelska på sin diktatur. Det kom efteråt. Först kom på svenska. Sen kom engelska och tyska samtidigt. I Frankfurt Book Fair. Ja. Har du koll på någon hur den boken gick på engelska och tyska? Nej, faktiskt på svenska. Nej, egentligen så var jag inblandad i den engelska utgåvan, men kom inte överens med översättarna i deras val, och därför så blev det ett annat förlag som gav ut den boken. Men då var jag redan väldigt trött på den översättningsestetiken som jag inte höll med om. Så jag har inte följt upp det och inte läst den heller. Okej, okay. Och sen du har visat en bok till också. Precis, det är den som syns ja. Där. Hur gick den då? Den gick bra. Alltså, i poesimet så jag har ju varit en populär poet. Ja, han är en populär poet, men hur gick i systemet? Hur går distribution och kanal? Nej, det är ju inga större distributionsmöjligheter för poesi från småförlag idag. Inte bara han. Nej, utan generellt. Okay. Det handlar ju mycket kanske för att poeterna syns, har uppläsningar och så för att bli mer kända. Men, och det funkar ju han väldigt bra med. Han är populär mycket, och även han har publicerat med många andra etologier från Uppsala. Även han var ju också en 3 år på flykt. En bok från Ramos förlag. Det var också en projekt från Shahrazad. Precis, det var de första dikterna jag arbetade med Surab. Ja. De som publicerades då. Och han och samma bok fick också pris i, du har nämnt. Det var den, Poesins diktatur. Ja. Även, han var också mycket populär i Tbilisi och Kalajurien, även när han delade av sovjetiska länder. Mm. Han var ju extremt känd, känd i Georgien, och särskilt i Tbilisi. Även bland de yngre generationerna, poeter och andra som har kommit fram sedan han har varit borta från landet. De respekterar som en kungen till poesi. Mm. Han blev ju kurad till Dada-kung i Georgien en bit in på 90-talet. Vad vi kan göra i minne av honom, eller har du någon tänkare som förlägare i detta, vad vi kan göra? Nej, inte mer än att vi arbetar ju på en ny bok var tänkt att komma ut på svenska. Så tanken är väl att fullfölja det projektet. Du har redan börjat med honom. Ja, precis. Men ja, som så mycket annat så coronan, viruset har fördröjt många saker. Men också alltså att minnet av honom är väl också att det finns en glädje i poesi och poesiframförande och poesiuppläsning. Även om man har
som han väldigt starka politiska budskap och så vidare, så är det ändå en glädje i framförandet och att ge någonting till publiken. Ja. Har du någon kontakt med hans vänner i Tbilisi? Bara sporadiskt och inte så i detalj nu precis efteråt, liksom, utan mer än att jag har sett att alla är väldigt ledsna över det som har hänt. Och nästa vecka kommer i år eller nästa år? Det kan jag inte svara på. Okej. Och hur mycket ni har arbetat, någon titel på boken eller? Nej, inte som jag kan säga nu eftersom sånt oftast avgörs mot slutet. Men ja, det kommer, vi får se. Han har medverkat i en av våra evenemang precis en månad sen, 22 mars. Mm. Och han har läst live på Facebook och Zoom från Tbilisi. Mm. Då han var inte hamnat i sjukhuset innan han gick till sjukhuset och började. Han hade en illamående och gick till sjukhuset och började inte hamnat i sjukhuset. Sängen. Sen efter, det var sista evenemang eller poesiuppläsning han gjorde 22 mars. Och efter han kunde inte göra någonting, bara i sjukhuset hela dagen, sitter och gör med läkare och kunderska. Och på relevant av Zorabs poesi. Vad sa du? På relevant av Zorabs poesi då? Det är ju alltså det jag var inne på, liksom den här förmågan att kombinera glädje och politiskt budskap som lyser igenom även i texterna och inte bara under framförandena. Och det är ju så liksom att man alltså han framstod verkligen som en av riktigt som en av de främsta jagiska poeterna från sin generation. Och det är ju lite så med, om man tittar då liksom på det samlade uttrycket han hade, så hade han liksom en egen röst i den poesin också. Att även om det kom många som tog efter honom sen, så var han liksom oefterhamlig på det sättet. Och det gör också att hans poesi kommer att leva kvar. Och vad roll poesi kan spela i samhället? Vad sa du? Vilken roll poesi kan spela i samhället? Alltså den... Hans poesi var ju liksom ledmotiv till de senare demonstrationer och revolutioner och sådär i Georgien mot det politiska styret. Och där han också själv var en deltagande person. Ja. Både han själv var i sin roll som poet, och det har sedan följt i senare protester, eftersom det har varit från tid till tid varit lite tumultartat i politiken där senare också, och då har han liksom varit med där som ett, eller hans poesi varit med som ett ledmotiv till det. Så på det sättet är det väldigt starkt
förankrad i samhället och i folket. Och då, det är i Georgien och Tbilisi. Men vilken roll de kan spela i Sverige? Och hur är det relevant? Jag tror främst så läses han ju i Sverige som en bra poet. Och det politiska budskapet funkar ju här också på det sättet att på något sätt är anti-makthavare och maktfullkomlighet. På ett sätt att poeten förstorar sig själv och driver med allas roller på något sätt. Särskilt då makthavarnas. Och det behövs ju sån poesi för att påminna oss om att allt är inte tipptopp i Sverige heller. Och vara så mycket provocerande också, till exempel kapitalsutveckling. Mycket provocerande till en nyliberal utveckling här och där. Det är ju svårt att säga exakt eftersom det är så mycket upp till läsarna och jag inte vill liksom berätta för läsarna hur de ska läsa det. Utan för mig är det väldigt viktigt att läsarna ändå tolkar dikterna som sådana själv. Jag har sett en annan bild av hans dikter, till exempel som surra av europosen eller läsare. Men det är nästan omöjligt att göra liknande. Ja. Hur blir framtid? Ja, det blir ju tråkigare för Smokadal att dra runt och uppläsningar på det sättet. Och för mig, jag läste ju ofta med honom, läste de svenska versionerna. Och ja, det är ju något av det roligaste man kan göra på scen, tycker jag. Så det är ju sorgligt att inte kunna fortsätta med det. Ja. Sen, han var också snäll. Jag fick en kommentar på Facebook om honom. Någon har skrivit att han hade soft heart and strong voice, poetry eller strong voice. Vill du säga någonting om reflektionen? Hur då menar du? En av våra vänner, jag vet inte. Ja. Kanske Fredrik eller någon annan. Jag har skrivit på Facebook. Så han hade soft voice, mild roast, and soft heart, mild hjärta, and hard voice, strong voice, and strong voice. Jo, men det stämmer ju mycket. Alltså, vi blev väldigt nära vänner och umgicks även utanför uppträdanden och projekt och sådär. Och han var en väldigt, väldigt fin människa. Och en person som Sohrab, som jag har mött för första gången i Sverige. Och att sedan kunna följa med honom tillbaks till Georgien och se hans miljö där och den historia han har där och uppleva hur han är som människa där och hans minnen därifrån på en plats där de kommer ifrån. Det var ju otroligt givande och jag är väldigt glad att jag har haft möjligheten att göra det. Ja, det var jättebra. Och vill du läsa några av hans dikter? Ja. Jag tänkte börja med en av
ja, vad ska man säga, en av hans favoritdikter för uppläsningar, Ordet till friheten. Den här drömmens sol, frihetsbegränsningens sol, existenslöshetens sol, vapenvilans sol, silkesskira sol. Flytta kungakronan från min glödgade gässa. Det krävs svängrum för att trä på livklädnaden och räta på sig. Släpp fingret från avtryckaren, kadett. Du ska få se en oblodig revolution. Jag har aldrig hört att något annat lands fred har laddat kanonerna, glömt och förlåtet. Den vördade mullan lät minareten sprida de böner som hade inletts här i den hjälplöst grå evigheten. Till sängs och naken ska jag nå denna stad, hungrigt vidga blicken. Jag blir dig, låt mig inte återvända hem. När min eldiga tunga slickar över ögonens slocknade näthinnor börjar läpparna flagga för sanningen. En oblodig revolution är lika avtändande som när någon tafsar under klänningsfollen. Detta uppror kan sväljas utan böner. Jag lärde rödmålade sparvar att flyga. Jag har fått allt att ske. Släpp mig. Låt mig få drömma om nya kyssar. Den måne kungen önskat existerar inte. Att få möta en blick är inte solens syfte. Flytta på er. Håll inte emot dörren inifrån. Akta dig, så ska jag kapa ånglokets räls. Den här drömmens sol, frihetsbegränsningens sol, existenslöshetens sol, vapenvilans sol, cirkelskira sol, flytta kungakronan från min glödgade gässa. Det krävs svängrum för att trä på livklädnaden och räta på sig. Jag tänkte också att jag skulle läsa en text som Sohrab skrev i den andra diktsamlingen, 150 000 megahertz, som handlar om poesins betydelse och är uppdelad i stycken. 1. Poesin finns troligtvis I poesin finns troligtvis alla de viktiga tecknen och koncept som har överlevt den verbala världens påtryckningar. Ordets diktatur är den primära källan till politiska och andra typer av diktaturer. 2. När du kliver in i ett gammalt bibliotek eller öppnar ett bokskåp från gångna århundraden möts du av de kända och okända böckernas trevliga doft. Du börjar bläddra i en bok och bland de gulnade bladen upptäcker du en brun skalbagge som har förskansat sig och bosatt sig i boken. Om du har tur stöter du kanske på en hel bosättning av sådana insekter. Inte nog med att de bor i tjocka volymer. De lever också bokstavligt och billigt talat på bokens material. De är välbekanta med smaken av varje bokstav och varje ord. Men de har aldrig fått smak på den egentliga litteraturen. De är ordets outtröttliga arbetare, laboratörer. Jag kallar dem för ordinsekter. De underliga varelserna påminner mig ibland om några karaktärer ur Franz Kafkas verk. En gång i tiden var jag vän med ett par av dem, tills de slutligen förvandlades till sina texters bruna och flitiga gisslan. 3. Men hur som helst, vad är poesi? Eller rättare sagt, den parallella poesi som jag pratar om. Först och främst är den en röst, energi befriad från lingvistiskt våld och dramaturgiska ramar, fri från slumpmässigt oväsen. En idé som aldrig haft och fortfarande inte har någon koppling till verbala tecken eller till kulturer som är hoplagda av sådana tecken på konstgjord väg. Den som litteratörkollegorna kallar för poesi anser jag inte vara mer än ett försök att börja prata om poesi. Och det kommer att få bli ett försök om vi inte fortsätter att reflektera aktivt över poesin som sådan. 4. Den parallella poesin är inte statisk till sin karaktär. Lika lite som alla enstaka beståndsdelar och skeenden i den här världen.
Poesin är full av den verkliga och inte den inbillade elden. Den är uppdämd med osynliga barrikader, uppbyggd av rösternas buller och upploppets svårfångade estetik. Uppförd med gatans hastigt skyfflade kullersten. 5. Ur det ständigt växlande existentiella kaoset föds poesin. En inspiratör för avancerade idéer och uppror. Den ger revolutionerna ädelhetens kännetecken och exklusivitetens känsla. Varför utan all kamp och polemik för förnyelse förlorar sin mening. 6. Inom ramarna för en konkret publikation ska jag försöka ge uttryck för dem av den moderna poesins konceptuella nyanser som inte bara gör det nya poetiska språket viktigt, utan också avskärmar detta språk från alla andra sorters litterära texter. För att illustrera detta erbjuder jag 2 texter som skrivits inom konventionella former, den sedan tidigare spridda dikten Keruben och det nyskrivna eposet 150 000 megahertz. Och det är inledningen till den här boken. Som också är fint illustrerad med foton av performancer från så. Ja. Jag vet inte, alltså det är, jag tycker det är svårt att prata om någon som så plötsligt försvunnit, ja. Som varit väldigt nära och emotionell. Det är liksom, ja, jag tycker det är viktigt att prata om honom som poet. Den roll han haft med att jag ändå är sådan att jag vill hålla det personliga för mig själv liksom, på något sätt. Ja. Så, tack Christian, så vi välkommen Adolfo, om du vill läsa. Ja. Ja, tack så mycket Anisur. Ja. Och det var jätteintressant Christian, det som du har berättat. Och jag har varit med vid olika tillfällen och lyssnat på Surab. Och jag sörjer honom jättemycket. Och jag har vid vissa tillfällen tagit bilder av honom som jag har skickat till Anisur. Ja, jag har tagit många bilder. En av bilderna, jag tror att det finns där, Christian. Jag ska skicka det till Danisur. Ja. Ja. Ja, jag tog den på fantbiblioteket någon gång. Ja. Jo, som sagt, man sörjer honom och jag håller på att förbereda en dikt, men kanske vid ett annat tillfälle ska jag läsa om honom. Jag har skrivit en kort dikt som jag vet inte om jag kan läsa på spanska. Jag tänkte läsa på spanska, men jag vet inte om det är på svenska. Men det är ganska kort. Så. Jag ska läsa på spanska. Det heter El tiempo en suspenso. El tiempo se ha quedado en suspenso. Comienzo a ver hacia dentro de mi corazón. Allí donde se han refugiado mis sueños. Suspendido en el tiempo, mirando hacia adentro, buscando la calma, buscando la paz. Que entre el rayo de sol, que entre el rayo de luna, en ese silencio del tiempo. Ahora, cuando cada día se hace más lento, que me encuentro en conexión con el corazón. Aunque parece que todo se ha detenido, el alma se alborota. Es un capullo de mariposa queriendo salir de un tiempo encarcelado. Esta es la presencia. Hängan de tid. Tiden hänger sig kvar. Jag börjar att se inåt mitt hjärta. Där har mina drömmar sig till flykt. Hängandes i tiden ser jag inåt.
letar efter lugnet, letar efter freden. Låt solens strålar komma in, låt månens sken komma in i denna tiden tystna. Nu när varje dag blir långsammare och jag befinner mig i förbindelse med mitt hjärta. Även om allt verkar ha stannat upp, gör själen orur. Som en fjärils kokong vill den ut efter en tid av fångenskap. Tack så mycket. Tack.